classe hôtel? Oui, oui, första klass hotell. Och din vovve måste få ett eget rym. Och sen ska han få två hundpudlar där med stresshalsband som kan hålla honom sällskap. Åh, oh, förstå mig rätt, man är en spion. Det är ens en trubb. Benghams laboratorium, hemlig ort. Jag behöver en hund som ställer upp på det här vidriga uppdraget. Att behöva maskera sig till katt. Fy sköven! Och kan nästan inte tänka på en sån total förnedring. Så, har vi någon frivillig då? Jag vet något. Åh, har du blivit chef här, va? Har du inte ens tid att hälsa ordentligt? Den där ringen har jag känt när han var valp. Alltid bråttom. Full res hela tiden. Aldrig ens ett hej, inte ens ett hej då. Aldrig någonsin ett hur mår du, Arvineman, är du lite ens? Rofe, du tror jag ska börja snacka nu. Nej, hund, jag förväntar mig att du ska yla. Jag hatar hundligheten. För ni hundar tog en gång bort ifrån mig det jag älskade mest av allt. Min svans! Min underbara svans! Och nu är det dags att betala. Tass, skakiga hand. Lätt för dig att säga din märkvärdiga sprätt 95 och Tonya Ted McManus, din plåga till frågesportsledare. Det här är Agenstan, sen upp från en läskmaskin. Får jag 00-hund omedelbart? Skulle kunna åstadkomma något mirakel? Nej, massa arbete, det är absolut ingen som helst nytta. Tjafs, det är strunt, blåhå! Och kolla vilken gagga, vad är det för kladd som har fastnat? Oj, här! Just era parasiter, spring hem till mamma nu. För det är mina fina fluffiga hattar där nere. Åh, de trodde inte på mig. Alltså, och vad ska du med de där expanderande skumhattarna till? Jo, rädda hela jorden, just det. De skrattar åt mig när jag uppfann de där fluffiga hattarna. Men skrattar bäst som skrattar sist. Jo, det är ju jag som skrattar nu. Jo, tack bara bra, Ralf. Själv då? Han ska alltid i order, han tror jag är hans bekänt. Nej, hund. Man bråkar inte med en tax. Ralf kommer inte mot spakarna. Nej, nu är det dags för von Rabius att ta över. Och som tur är han här. Hallå, kasta hit bollen. Ursäkta mig, men nationalsången då? Strunta i den, kasta hit bollen nu. Du vill väl inte att någon ska bita dig i Mumindalen? Vad du behöver är ett ordentligt bett i Mumindalen, din fuling! Det är här som vi granskar hemläxorna. Barn över hela världen har en tendens att när de inte är säkra på det korrekta svaret helt enkelt bara hitta på någonting. Då och då, helt omedvetet, snubblar de över nya kemiska formler som skulle kunna vara till nytta för allmänheten. Till exempel, ett barn uppfann den här vita, oemotståndliga såsen till muffins. Eller den lilla flickan som schematiskt upprepade en mening och därigenom uppfann rapmusik. God dag, lärarinnan. Det här är Silas mor. Jag fick ett brev och du har helt fel. Silas hund åt faktiskt upp den och jag var varenda bokstav. Jag såg det själv. Så inga fler brev eller så kommer jag och biter dig i Mumindalen. Och det vill ni väl ändå inte? Och en annan bra sak med den fluffiga hatten. Den har tusentals olika funktioner. Nej, miljoner! Ja, man kan använda den som druschdrapperi, ryckliar och ja, det är en präktig uppfinning. Den värmen är skalle på vintern och den kyler den på sommaren. Hur skön den! Sätt hjul på den och vingar så kan du flyga med den, minsann. Den är till och med återvinningsbar. Den är läcker och snygg. Det kan jag lova dig. Ja, men sätt fart nu och lägg tassarna på en alldeles egen fluffig skumhatt.